Hallå gott folk och välkomna till Carl Stanley Podcast Oj vilket fin, vilken fin början vi fick Ja välkomna hit till Carl Stanley Podcast Det är jag igen, Carl och jag, det är ni som är mina lyssnare och det är jag väldigt tacksam för eh, Nu sitter vi här igen, jag har fl flip på mig, det här är en Lugn dag, vet ni vad jag tror att jag är idag? Jag tror jag är lite glad Det finns ingen specifik anledning till det, så det kan ta slut när som helst Jag vill att ni ska veta det För er som hörde förra veckans avsnitt så vet ni att Det var en tuff dag För mig Uh, och många andra säkert. Jag har fått väldigt mycket fin respons, jag trodde inte jag skulle få det, men det är massa folk som har skrivit uh, massa snälla grejer. Ja, vi kan komma till det. Um, för jag, jag bad ju er, uh, ja, skitsamma, vi tar det sen. Um, jag tror, om jag har räknat rätt, att det här är avsnitt 70 av den här podden. Det är helt sjukt att vi har gjort 70 avsnitt. 70! 70. Carl Karls i Podcast har gjort 70 jävla avsnitt. Det är många. Det är ändå, jag tänkte inte det. Och det, och i början så tänkte jag att jag skulle sluta hela tiden, att jag skulle lägga ner på den för jag tyckte det var för dåligt. Och det var det kanske också, det vet jag inte. Men nu har jag inte tänkt det på ett tag. Jag vet inte om det är en sund sak eller inte, men det har jag inte gjort. Och det känns ändå bra, uh, att vi, att jag tycker vi har roligt ihop. Mm, även om jag är arg ibland. Vi ber om ursäkt om jag skrämde någon förra veckan, om jag gjorde någon ledsen. Men, men ibland måste det få komma ut va? Skiten måste ut. För jag som inte vet vad det här är, det här är Carl Stanley Podcast, min podd där jag sitter och pratar 20 minuter i veckan ungefär, sitter och gnäller och när och berättar om det som har hänt i mitt liv och inte hänt, ska sägas också. För är ibland är det klagomål, har hänt någon gång. Mm. Dricker vatten brukar jag också göra för att fylla ut tiden. Dricker väldigt mycket. Jag tar av korken på den här nu så att den är av. Mm. Den här går ju då att avnjuta både i poddform på, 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 på podd och på YouTube som filmpod. Eh, det väljer man helt själv hur man gör utan det är inga tvång utan där är alla betrodda med att de känner sig själv bästa. Eh, skjuter jag otroligt. troligt. Vad har hänt mer? Jo, idag för som, det här är en mycket större upplevelse för er som tittar på Youtube Men idag har min tjej klippt mig Och hon kan inte klippa folk Trodde jag, eller hon är inte frisör i alla fall, det vet jag Med 100% säkerhet Men hon har gjort det här huvudet Det här, eller inte, huvudet har min mamma gjort Och jag tror det var en ganska smärtsam process Men, men min flickvän har gjort resten Det här eh, lilla håret, hon har fixat det Hon, vi tittade på en, en Youtube tutorial och så sa hon, Katt, jag får prova det på dig? Och nu, för att jag hade aldrig låtit henne göra, vänta jag måste ta fram snuset här, helvete. Jag hade aldrig någonsin låtit henne göra det om hon, om det var en period där jag stod på scen och sånt. Det hade då hade det inte gått. Men nu gör jag inte det, utan nu är jag bara på internet. Och jag har liksom ingen respekt för folk på internet, jag känner inte att jag har några skyldigheter mot folk på internet. Utan folk på internet kan egentligen dra ganska mycket åt helvete. Eh, sen att de tittar på mina klipp det gör ju mig glad. Men jag, jag, jag bryr mig inte på samma sätt. Jag ser gärna ut som en idiot på internet. Om ni undrar. Men live så vill jag inte se så hela dummet Men så fick hon klippa mig. Hon köpte hem någon, någon sax eller någonting. Och sen så, så satte jag mig. Fan alltså ändå. Så här, vi måste göra så här En stor jävla applåd till alla riktiga frisörer. VA NI SLITER. Alltså, det är ju otroligt hur ni lyckas göra det utan att det kliar och gör ont och är och ni pratar samtidigt. Jag är imponerad. Jag är väldigt imponerad. Jag har säkert pissat på frisörer någon gång tidigare i den här podden, men inte idag. Idag är frisörernas dag. Jag är fruktansvärt tacksam över er gärning. Vad ni kan! För min tjej, det blev ju okej okay, tror jag. Men och jag, jag, jag lät henne också klippa mig för man ska ju tydligen inte gå ut och sånt. Så då tänkte jag, då kan man väl klippa sig hemma. Kanske. För hon klagar hela tiden på det. Så jag har också funderat på att testa någon annan skäggstil. när jag ändå inte ska stå på scen. Att jag skulle testa en sån. Mustasch. hur skulle jag se ut? Alltså jag tror jag skulle se ganska äcklig ut. Men man kan ju prova. Det kostar ju mig ingenting. Och det förstör inte så mycket tror jag. Mm. Sen vet man ju aldrig, det är kanske grusar mitt liv men jag, vi får se. Um, så nej, Mustak kanske det blir. Uh, och min flickvän har gjort det här. Så om det är någon som ska creddas för den här otroliga frisören som just nu är i bild, så är det min tjej. Wow, tack älskling. Du gör allting bra. Uh, ska vi, uh, har jag något att plugga? Nej. Nah, följ Youtube kanalen. jag gör lite livesändningar och sånt, lite Youtube youtubeklipp. Um, Ja det finns väl inte så mycket mer, det finns biljetter på kasandli.se om man vill hoppas på hösten med mig eh, Det är väl det. I övrigt så, så är det väl bara att vi tutar igång Eller? Mm. vi kör vignetten. Här är den. Förlåt, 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 förlåt. Vi måste ta den från början nu. Varför gick den inte från början? Vi tar den från början. Här kommer den från början. Helvete, varför kommer den inte från början? Hur gör man då? Vänta, vi gör så här. Nu vet jag, nu vet jag, nu vet jag. Nu kommer den från början. Här är den. Den otroliga vinjetten. Oj, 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 vilken grej va! Mm. Henke Nyblom, skapare, honom kan ni också följa i olika sammanhang om ni känner för det. Det är han som har hittat på det här låtandet och så. Så det är ju trevligt. Mm. Annars då? Hur, hur har vi det? Mm. Som sagt, mår ganska bra idag. Det är ju en solig dag. Mm. Jag har blivit lite promenadberoende Jag trodde aldrig jag skulle bli en sån... Nu tappar jag något Jag trodde aldrig jag skulle bli en sån jävla sopa som säger, så... Ja det är så skönt min uppfriskande promenad Du vet bara gå ut i naturen titta och titta runt och känna Åh oh, promenad, vilken känsla Det har jag aldrig varit innan Men nu tror jag att jag har blivit en sån Vilket känns helt sjukt för mig Men jag får helt enkelt bara köpa det Du vet igår så, för jag har tagit en promenad varje kväll då i kanske en månadstid, tid, jag vet inte. Så igår kväll då så sitter jag hemma och så börjar det spritta lite i benen. Alltså på riktigt, att jag känner så här, nu skulle man, så här. och så blir det att jag liksom går ut och går mitt i natten då, för att jag känner att jag måste det. Det är helt sjukt, jag tror aldrig, trodde aldrig skulle bli en sån jävla kärring. En sån tradig svampplockar-basker fjällräven det som tycker det är så trevligt att komma ut lite i naturen och känna av känslorna och vet man känner sig som ett och rådjuren vaknar och det är så trevligt. Det har jag aldrig trott. Men igår blev jag en sån och jag insåg att jag är en sån nu. Så det var sjukt. Jag såg också en väldigt rolig sak. Det, det var... När jag kommer på det, då är det liksom en lång, ganska lång, typ rak sträcka så, så kommer det, ganska långt bort då, en kille på en cykel, eh, han har reflexväst, cykelhjälm, hela kittet ser ut som en riktig sån orienterar, laktosintolerant, glutenmupp liksom. Kommer cyklar, men så stannar han kanske så var trettionde meter, jag fattar inte, stannar hela tiden, gör någonting och sen cyklar han lite till, och jag fattar inte. Sen ser jag då till slut, okej okay, han stannar vid varje lyktstolpe och man är så oh shit hans katt är borta eller någonting, vad synd, han sätter upp lappar. Och sen så när jag cyklar, så cyklar han, och så kommer han till mig där han har väl inte sett mig, jag har kanske mörka kläder eller någonting. Så ser han mig och så säger han, håll käften om det här, sa han. Och jag bara, ja ja, så. Jag blir, för, jag blir såklart chockad av att han bad mig hålla käften om någonting. Men jag fattade inte vad det var, så jag bara såhär, ja, ja, absolut, jag håller käften. Sen cyklar han vidare, så tittar jag på alla lyktstolparna, då har han graffat. Alltså fattar du, det här är alltså en graffitikonstnärsmålar-människa som cyklar i reflexväst och cykelhjälm <laughs> på nätterna och ritar då sin tag på olika lyktstolpar och markerar revir. Men det, det är något så jävla roligt med att det är en sån krock, alltså om han så graffar mot att han pinkar in det här reviret då. Här är det bla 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 som bestämmer. Jag minns inte vad det stod på lyktstolparna. Men så här Bl Blade, kanske han hette. Bl <laughs> Blade. This is Blades area. Don't fuck with Blade. K om de hade sett honom i cykelhjälm och eh, Reflexväst så kanske de inte hade känt samma sak. Men nej eh, det var väldigt roligt att se. Att Mr Blade eller vad han nu kan ha hetat var ute och cykla. Eh, Jag Tyckte det var roligt. Eh, annars då, vi har ju fått in det här, alltså, jag gjorde det som sagt förra veckan ett avsnitt där jag var fruktansvärt sur, fruktansvärt länge. Jag är fortfarande sur ibland, det går ju lite i vågor nu, man berörs ju mycket av rådande läge och sådär. Och du vet, så fort man hör folk prata om såhär, ja men det, tänk om det här är liksom den nya världen nu? Tänk om det, vi, vi kommer att hålla de här avstånden i flera år? Tänk om, då är jag såhär, men det, det, då dör jag. Då kommer jag dö. Alltså på riktigt, för det här, Ja, alltså jag, jag, är inte så naiv att jag tror att det utan problem liksom är löst i höst. Men, jag är i så fall så naiv att jag tror att det utan problem är löst någon JÄVLA GÅNG! Vi kan ju inte HA DET så här NU! Det måste ni ju fatta. Eh, tycker jag. Ni kan fatta i alla fall. Men, ja, nej äh, men så jag, då blir jag liksom lite stressad och ledsen och sådär och tycker att det är fruktansvärt hemskt. Eh, men men i alla fall. Jag, jag ville utse veckans gnällkäft förra veckan. Det var någon som, det var många av er som skrev så att det var skönt att höra mig vara och gnälla och tjura och sådär. Eh, och det är ju bra att man kan ha någon nytta för någon. Men då är det massa människor som har skickat in sina gnäll till mig. Det kan ni också göra på min Instagram. Karl Stanley Y. i med 2i heter jag där. Så då kan man gå in där, skriva sitt gnäll till mig på DM och sen så, sen så ser vi. Vi ska se här. Här är det någon som har eh, som har skickat in. Den här människan har skrivit sin flickväns namn. Jag kommer att byta ut det namnet mot Frida. Bara för att. Så ifall någon inte vill vara med i så. Det, hon har inte skrivit ett helt namn. Så, ja, skitsamma. Eh, det verkar vara någon slags kille som har skrivit den här. Veckans gnällkäft borde gå till min flickvän Frida då. Hon sitter just nu i karantän med sin familj och gnäller tar med fan kom, konstant om allt och ingenting. Hon klagar något så förbannat över att hon inte får gå ut som hon vill eller göra de sakerna hon vill. Jag får såklart ta emot allt detta gnäll och höra det konstant. Jag tycker att ve veckans gnällkäft borde gå till Frida då. Eh, ja, det kanske det är. Men jag, jag förstår verkligen all, Jag förstår inte de som inte gnäller. De som är så, det här är så mysigt. Verkligen en tid att spendera. Mycket tid med familjen och verkligen rå om varandra och lära känna varandra. Mm, vilken härlig tid. Vi har något att lära av det här. Det är klart vi har något att lära. Man har ju något att lära av allt. Men vi måste ju ändå vara överens om att det hade varit roligare om vi fick ha det som vi har fixat det. Vi har ju ändå byggt upp ett samhälle som är rätt sköj ändå Tycker jag att det finns lite grejer att göra Och så är de så så Nej, nu får vi inte göra något roligt Nu får vi vara hemma Och titta på VM 94 Och sån skit Det vill ju ingen göra Så att jag tycker ändå att Nej, jag, jag, Hon är ju en gnällchef uppenbarligen Men jag tycker hon får vara det Jag tycker inte det där var Men det var, det var inget specifikt gnäll Vi behöver specifika gnäll Jag går in Igen och tittar vad jag hittat. Här är det då en människa äh, som har skickat in så här. Hon skriver, jag blir så fruktansvärt jävla trött på äldre människor som envisas med att ta sig ut och gå på restaurang med mera. När det är som det är just nu. Exakt alla stannar hemma så mycket som möjligt för att ni inte ska dö. Men ändå ska ni ta er ut. Vad fan är grejen med det? Visst så ska de också få gå på promenader. Men gå inte till mataffärer. Och gå för fan inte till restauranger. Trött blir jag. Ja, det är ju lite provocerande. Och det, det är något skönt med att gamlingar kommer aldrig kunna säga efter den här krisen att vi byggde detta landet. För att det var fan ni som pajade det också. Det ska ni ha klart för er. Hade vi inte haft er att dras med så hade vi varit på månen nu. Men nu sitter vi här i våra jävla recliners och pissar oss själva i byxorna för att ha något att göra. För att ni inte ska dö. Eh, sen så fattar jag fattar ju de här gamlingarna också. De är gamla, ni fattar, de vill ju inte leva. Eller så, så gärna tror jag inte man vill leva när man är så 80. Jag tror de är, du har ändå hört många gamlingar säga ja är det meningen så är det. Ja, yeah, man, man fick den tid man fick, dör man så dör man, lever man så. Alltså jag tror att de fejkade rätt mycket i slutet för att vi inte ska tro att de skiter i oss. Det känns verkligen så. Det tycker jag när man träffar gamla människor så är det såhär. Ja, nej alltså man, man hör att de vill säga såhär. Gubben, jag har gjort allt. Jag har knullat i Sahara, jag har åkt golfbil med Adolf Hitler, jag har cyklat till Konsum. 11 gånger om dagen och sketet i en popcornkartong. Alltså, ni fattar. De här människorna har varit med. De har inte så jävla mycket kvar. Det är inte så jävla roligt att vara gammal. Så jag är inte så säker på att alla de liksom har, att det är deras högsta prio att överleva. Utan vissa av deras prio är säkert bara så här jag får väl vara kvar ett tag då. För de där i familjen, mina barnbarn verkar tycka om mig. Så jag tror, jag tror vi får vi får ta det med en ny passalta. Vi måste fatta så att de kanske inte är så jävla taggade på att som vi tror. Ehm. ska vi se hur vi mer har fått in. Okej, okay. varsågod Carl. skriver någon. Tack så mycket. Ehm. Här är veckans gnällkäft från mig. Ehm. Han skriver, orkar Orka med alla jävlar som ska gnälla utan att faktiskt göra något åt situationen. Oj vad personalen ska vara påstridig. Gå bara därifrån. Jävla Gå till politiker. Bli politiker själv. Här får man aldrig sitta i fred. Men sitt inte där då. Jag har ätit där flera gånger. Men maten smakar aldrig bra. Men gå inte dit då. Jag går aldrig ner i vikt. Kan vara för att du har valt McDonalds som biktbås. Det var lite roligt. McDonalds som biktbås. Ja, det, det finns ju en sån... Ähm, äh, en sån typ av människa som är väldigt gnällig, men som inte riktigt tar tag i saker och ting utan som är så här. jag fortsätter med det här nu, mitt liv är, det, det är okej okay att det är så här eller det är inte okej okay, men jag tänker inte, det kan ju inte vara mitt problem. Det, det, det är sådana människor som tycker att de har liksom rätt till en viss upplevelse, att de har rätt till glädje eller lycka eller att må bra på en speciell plats så är det ju absolut inte utan du, du har inte rätt till någonting jag är ledsen du är en vanlig jävla sopa precis som vi andra rätta in dig i ledet ja nu ska vi se vad har ni mer skickat in för skit det är ju det är, jag vet inte vem jag ska utse heller det blir ju krångligt insåg jag nu att jag ska välja någon här kommer lite gnäll. Jag gillar att ta promenader. Förra veckan gick jag in i min favoritskog. Helt plötsligt är jag inte i en skog utan på ett dödsfält. Träden ligger ner och allt som finns där är dött. Skogen ägs av Svenska kyrkan. Citat av kyrkan. Ansvar för grund och ytvatten, skydd av utrotningshotade arter, hänsyn till biologisk mångfald och buffertzoner för att skydda känsliga naturområden. Hur fan tänkte de när de när de där rödlistade arterna har dött på grund av er förstörelse. Ja, Aj, det här är för krångliga grejer, jag är ledsen. Jag kan inte utse en klockren veckans... Vänta här är någon jävligt lång gnällgrej. Okej. Okay. Are you with me? Det är så jävla jobbigt när folk ska kritisera en när man mår som sämst. Fick ett argt meddelande från en vän häromdagen. Frågade hur hon mådde och hon, res hon responderade med att hon var arg på mig för att hon inte tycker min konst är politiskt korrekt. Okej. Okay. Uh, fan kritisera mig och min konst när som, men när världen håller på att gå under, vi är i en pandemi och klimatkris som det känns som ingen jävel förutom veganerna och Greta bryr sig om att försöka rädda, kan du väl låta mig vara. Min konst är inte... Att min konst inte är tillräckligt PK är väl den minsta, problem... minsta jävla problemet just nu. Nu mår jag inte bara pist för att folk jag älskar kommer... kanske kommer dö, jag får inte träffa dem, inte kan träffa mina vänner eller gå till min skola. Jag mår inte bara piss för att jag har no Inte har något hopp för framtiden. För jag äter alldeles för mycket glass och har fuckat upp min sömn. Jag mår inte bara piss för att jorden håller på att gå under. Nu mår jag även piss för... Ska vi säga? nu har jag hoppat här. Uh, nu mår jag även piss för att du tycker jag är en ond människa för att min konst inte är PK. Och... Och jag blev osäker på om jag kanske ändå är en ond människa på grund av det. Så nu hatar jag även mig själv. Nej, det gör jag inte. Men det känns så. Allt är piss. Eh, veckans gnäll. Hon verkar vara privilegierad. eller det står, privilegierad vit musiker, konstnär. Mm. Jag tycker så här va. Eh, du är säkert en ond människa. Det är vi alla. Vi alla har ondskan i oss och kämpar varje dag för att den inte ska komma ut. Men att din konst inte är politiskt korrekt, det är inget problem. Det är tvärtom din jävla rättighet att göra vad fan du vill. Och det har inte med någon annan, sen vet du inte exakt vad det är du gör. Men, men om du tycker att du liksom, att så länge liksom din avsikt inte är ond, så tror jag att, att det här kommer, att det är lugnt. Personen i fråga, den kommer nog bli vuxen också någon gång. Och om den inte fattar eh, konst och skapande och sådär så kanske den inte bara gör det. Eh, och då kanske antingen den inte ska vara din kompis för det kanske blir dåligt. Eller sådär. Det där var faktiskt ett, ett be befogat gnäll tycker jag. Man måste kunna skilja på skit och brännvinda. Jag menar såhär, när någon frågar hur mår du? Så blir det konstigt att hoppa på den personen för någonting den gör. Om det inte, ja. ja. men du kan vinna då. Vi säger det. Om ni vill följa, jag gissar att den här konstnären är någon som vill bli att folk ska läsa eller se. Mary Luminati heter personen på Instagram. Så det kan ni rota upp om ni vill se vad det är för skit. Vad det är för konst hon sysslar med. Fan vad sjukt om det är riktigt jävla sådana propaganda. Att jag har suttit här och sagt. Så länge ditt, dina avsikter är god så behöver du inte. Ja, nej jag vet inte. Det här var väl dagens avsnitt av Carl Stanley Podcast. Jag har aldrig gjort sånt här där jag läser så mycket från vad ni har skrivit. Men jag kanske kommer göra det någon gång ibland. Så har ni fler gnäll, skicka in dem till min Instagram, Carl Stanley U. Uh, och även om ni inte skickar in något alls kan ni ju följa den. Det är ju trevligt. Sen kan ni också följa den här podden, YouTube-kanalen, hur ni vill. Uh, tack för att ni stöttar mig i dessa tider tittar på det jag gör, lyssnar på det jag gör. Uh, ja men så hörs vi antingen i Tombola på måndag eller i någon livesändning eller uh, nästa vecka här i Carl Stanley Podcast. Tack för att ni lyssnade. Puss och kram. då!